Hurra skrik. Hurra igen. Då tar vi lagtävlingen för herrar födda 00. På andra plats. Lycksele IF. Vidar Axelsson, Gustav Grubbström och Hugo Edmark. Nu drar vi. Segrande lag i herrar födda 00. UHSK Umeå, Isak Örnberg, Johannes Alfredsson och Thea och Alperud. Vi hörde för grabbarna, de lever hipp hipp. Hurra! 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 Tack för det. Vi hade ju en